Stor applåd för Julle! Kan Julle komma upp på scen? Hej allesammans! En underbar publik. Vi känner stödet redan långt bak backstage. Det här är ju en härlig nyhet, det här med filmsnuttarna, tänkte vi. Nu börjar vi tänka om det var det, men vi vill tycka att det var en bra idé. Men vi känner ju nu att det känns lite jobbigt och tänker på alla banden som står beredda sådär. Men en underbar publik. Och vilka härliga green room och konferensier. Vi får se om vi får upp det här snart. Okej. Nu kör vi! Det är lite konstigt.
gick in på en hemsida och ja, hade tråk med och sökte på lite grejer. Så kom det upp. Vad sökte ni på? Ravioli. Så kom det upp ravioli. Ja, för de som inte fattar så då har vi en liten rebus här. Det är en ravioli och en hillbilly helt enkelt. Lägg ihop de två så får ni ravioli och hillbilly. Så får ni alla de här. Ja? Asbra! Applåd för ravioli och hillbilly!